Harry, allting är redo för ikväll? Ja. Är du redo? Jag är redo. Jag är nervös. Åh, oh, spännande. Och den är klar. Ja. Fint. Har vi både glutenfritt och... Vi har veganskt och glutenfritt. Allt är veganskt. Ja. Okej. Okay. Prima, prima. Oj, oj! Det är de! Gömmer, gömmer, gömmer! Men vad har du gjort, Jesse? Jesse som har fixat allt. Var är Cleo och Lo? De är inte här. Va? Va? Ja, alltså de bestämde sig för att åka till den här fjällstugan ändå. Va, utan dig? Ja. Men du, det är okej. Jag tror de behövde det och jag vill ändå hellre vara här med er. Är det säkert? Mm. Ja, ja men såklart. Jag vill inte missa det här. Bra, alltså. Nej men häng på in julfesten. Julafton. God jul. God jul. Här har vi love couple. Så ta lite fika nu. Vad är det? En muskelsäng. Okej. Ja, för show. Tack för att du ringde till mig. Tack för att du kom. Ska vi gå och dansa? Fixa. Är det bra? Jo, men det är fint. Hur är det? Bra. Har du sett Harry och Kim? Ja, men de gick ut. Förut. Alltså, jag tror det var något. Men jag förstod inte vad det var. Men de drog alldeles nyss. Vadå? Varför då? Nej, jag vet inte. Är det något som är på tok? Nej. Det är ingenting. Okej. Okay. Har ni sett Harry? Nej. Inte. Har ni sett Harry? Nej. Tänk inte länge.
Hej! Harry! Ville. Kan du hålla den här en stund? Jag måste hitta Harry. Ja, jag har. Harry! Kim! Kim, vad är det? Vad har hänt? Det är Harry. Vad är det med Harry? Den är väck. Bor. Borta, vad... Vad menar du? Den är bara väck. Den är försvunnen. Sa den vart den skulle gå? Har den gått tillbaka till sitt fairy community? Jag vet inte. Harry skulle aldrig gå utan att säga någonting. Kim! Nej. Ikke med mindre det var nödvändigt. Vad menar du? Kim, vi måste leta efter Harry. Den kanske behöver oss. Det kanske har hänt någonting. Kim, vi kommer att hitta Harry. Jag vet inte vad jag ska göra med den. Vi kommer att hitta Harry. Nej, vi gör inte. Det är slut. Slut? Ja, det är slut. Den är väck. Jag vill inte att det är slut. Kim. Nej, det vill jag heller inte. Jag gick in.